Välkommen till en ny video. Som ni har sett i rubriken så ska vi få prova Komatsus nya storskotar idag. Det är ju det är tidig sommar nu, men när den här släpps så är det väl på hösten tror jag, sen sommar. Så att det ska bli riktigt spännande. Så vi ska provköra lite och så ska ni få se lite närbilder och sånt. Ja, då var vi framme på plats. Vi står här med Daniel från Komatsu. Jag tänkte att han ska få presentera sig lite och gå igenom de största nyheterna. Ja, precis. Ja, jag heter Daniel Grabbe och jobbar som produktchef för skotare på Komatsu Forest. Och vi står här nu framför våran nya 895 som kommer att lanseras här framgent. Och kan berätta lite grann kort om de största nyheterna. Det mest ögonfallande är ju den nya kranen då, som vi har höjt kapaciteten rejält på från tidigare kran då, från 165 till 205 kN i vrid och upp över till 52 kN i svängmoment på själva vridmotorn. Så det är ju en kran och en maskin byggd nu för storskogsbruket i plantagen i Sydamerika, slutavverkningar i nordiska länderna, Nordamerika och i Australien. Det är det vi har haft som bas när vi har börjat utveckla den här. Och vi har satsat på att göra maskinen ännu mer uthållig och hållbar för att få en hög uptime på maskinen. Kranen här då, den finns i 3 olika räckvidder, 7,5, 8,5 och 10 meter. När vi lanserar den här maskinen, nya 895, så kommer vi också lansera en ny större gripmodell som vi kallar för G88H. Den har en spetsarea på 0,55 kvadratmeter. Och alla maskiner med den större kranen, den nya kranen nu, kommer också ha en ny kraftfullare rotator som tål väsentligt högre belastning än nuvarande rotator. Så det tror jag blir en bra förbättring när det gäller hållbarhet på rotatorer. Vi kan kika lite på lastutrymmet också som är helt nytt, både när det gäller grind och bankar. Och grinden är en fullbreddsgrind med breddningsvingar som är teleskopisk och höjs eller sänks då 500 mm eftersom att man lastar på eller av maskinen. Och det är en rejäl och stabil och uthållig grind. Vi har gått upp också i materialkvalitet på stålet från 355 upp till 650 stål. Även bankarna är nya och där har vi också satsat på stabila, uthålliga, hållbara bankar som är teleskopisk breddning på då. Som tillval kan du välja att ha hydrauliskt höjsänkbara stötter också. När man breddar lastutrymmet här så tar man i med kranen helt enkelt och drar ut bankarna antingen med en stock eller med gripen. Och samma sak med grinden här, breddas med breddningsvingar, och när man fäller in den så är det gjort så att den låses i infältläge, och det är som ett säte där som gör att den snäpper i infältläge och stannar säkert där. Sen får man, när man ska fälla ut, då får man gå ut och lossa lite grann med en 36as nyckel ett par varv bara. Så då. Vad har vi för tid ungefär? Alltså vad tar det att veckla ut och in? Ja, alltså jag skulle tro att du gör det på ett par minuter. Ja, just det. Ja. I maskin. Sen får du gå ut om du ska. Ja, låsa. Ja, låsa, precis. Lite andra förändringar. Vi har en ny hydraultank där vi har gått från ett dubbelfilter till ett singelfilter, och tanken med det är ju att göra det liksom lättare för service och underhåll, snabbare för service och underhåll. Själva strukturen, alltså ramsystemet, har stärkts upp då för att klara att bära den här större kranen och momentet från den större kranen. Både när det gäller stabiliseringen och är den förstärkt naturligtvis, men även ledram med lagringar och bakramens struktur har förstärkts upp för den större kranen då. Infästningen på bankarna är lite
sitter lite bredare ner mot ramen, så ramen är lite bredare än vad den är idag då, för att bli bättre och ta upp stora belastningar helt enkelt. Ja, det är väl lite kort om. Ja. Vi klipper in lite bilder från när vi kör och sen ska Alexander få testa, så då ska vi köra en liten intervju med honom. Ja, då tar vi en tur. Ganska kort väg här, så vi får börja. Vi börjar ta lite blandat här. Vi tar både grantimmer och talltimmer, och sen på slutet tror jag då kör vi bara grantimmer när vi känner oss säkra att vi får fullt lass. Ja, en kommentar hittills är att det är inga problem med en full talltimmergrip i alla fall. Nej. Och nu är inte jag jätteduktig att köra skotare, men det känns ju som något som man uppskattar som skotarförare. Det måste väl ändå vara att du kan köra och lasta samtidigt, eller? Ja. Jo, det suckar inte då man tar det. Nej, och det är väl både i gallring men framförallt i slutavverkning kanske. Då kör man ju ofta driften samtidigt som man lastar. Så att det är ju en enormt viktig funktion. Och nu ser ni att nu lägger vi ju mot grinden här. Men det ska ändå gå att hissa upp den här framöver, så att det ska vi prova. Den ska tydligen klara det. Den är ställd lite bakåt, så att fast du har lagt virke mot grinden så kan man hissa upp den. Så det ska vi prova. Och så ser ni då, stötterna är ju då som det har varit tidigare, att du kan ju höja en sida åt gången då. Det är ju bra i ett sånt här fall när du lastar från en sida, då kan du börja med att fylla den andra. Ja, nu ser ni, nu har vi ju lagt emot här då. Och så gick det ju att höja grinden klockrent. Och det är ju, ja, det är enormt mycket värt. Du har ju då bättre sikt med dig hela vägen medan du lastar. Spontana känslor, vad säger du? Ja, det är en riktigt rejäl grip i alla fall. Ja. Riktigt imponerande. Och det är ju inte bara för att en stor grip, utan han ska ju även orka med. Exakt. Och det måste man ju säga att den här gör. Det känns det verkligen så. Kraninställningen måste man ju säga, den är ju väldigt bra gjord. Det här är ju då, ja, det är ju första lasse som vi kör med den här skotaren. Vi har inte provat någonting innan, utan det här är liksom första lasse, så att ni har fått hänga med från början. Undrar om vi ska ge oss där kanske? Ja. Och mig får du inte lasta.
snart ute efter första lasset då. Det vart ju som sagt hela vägen ett blandlass mellan talltimmer och grantimmer. Vi visste att den var stor, men den svalde ännu mer än vad vi trodde. Så det blir bra. Nu var det ju enkelsidigt avlägg här, så att det är ju inte det optimalaste kanske för att samlasta så här, men det går ju bra det också. Och nu vart det dessutom en timmerbil här, så att vi får prova att lägga av kanske lite mer sväng på kranen än vad man hade gjort annars, men det är ju bra. Då får vi testa styrkan lite, och det verkar ju inte vara några som helst problem. Det är också en fördel när det är så pass brett lastrede. Det är ju att det blir mycket lättare att samlasta till exempel. Du ser ju bättre vart du har virket. För det är mindre andel virke som är bakom kran helt enkelt. Så att breda lass är ju bättre i det. Ja, då har vi snört av ett fullt lass med talltimmer och grantimmer. Ja, nu ska vi köra upp här på hygget och så ska vi köra en liten review sen. Ska jag gå igenom lite vad vi tyckte. Ja, då har vi provat ett lass. Ja. Eller du har provat lass. Och vi måste ju säga att vi är väldigt imponerade. Det är ju stora grejer. Svårt att förstå kanske på film. Men den är grymt stor. Och kranstyrkan är jag riktigt imponerad över. Jag tyckte det... Ja, det tar inte stopp liksom. Nej, och sen är det ju som sagt en helt ny grip som är större. Och det passar ju till den här, för det. Han orkar ju med så lasta och rulla samtidigt utan att det känns som att det går för tungt liksom. Ja, nej, det är ju en stor grip och det är ju fränt en stor grip, men det är ju ännu fränare att han verkligen orkar med det också. Ja, det känns det som man gör. Ja, och som du sa, lasta och köra maskin samtidigt, inga problem. Jag hoppas att det syns på drönarvideorna hur stora griparna var. Och terrängen är ju ändå ganska varierande här. Det kanske ser platt ut som vanligt på film, men nej, riktigt nöjda. Vi får tacka Komatsu för det här förtroendet att få prova helt enkelt. Ja.